det Per. Ja, hej Per. Det här är Katarina. Jag är producent för 104,9 Piano Tjufflöjt. Och jag har några idoler här som vill byta några ord med dig. Vi är tillbaka i eten och vi är så glada att just ni flugsvampar lyssnar. None of you have a life. Woo! Woo! Vi har en gäst idag som är en stor idol till oss och vi vill bara säga hej Per. Hej. Hej, hur är läget Per? You're amazing. Ja, tack. Gud vad roligt. Och nu vill vi om en liten sak. Kan du göra ett pruttljud? Alltid för er. Alltid för er. Äntligen. Arriba! Vi ska strax prata mer med Per, men först dagens loska. Loska med oss Per. 1, 2, 3. Vi har inte loska Per. Vad händer med loskan? Vi är igång här i Tjufflöjt och piano. Så nu Per, nu ska jag fråga. Du är ju aktuell med Idol igen och vi tycker att du är en helt amazing programledare. Hur går det med inspelningarna? Det går förhållandevis bra tycker jag. Jag saknar den där sista energin, men den kommer säkert komma någon gång, antar jag. Eller? Det kanske är vi som ger dig den sista energin då. Massa energi! Always ready! Okej, nu från det tråkiga till det roliga. Det är dags för Per att köra The Super Swag Random Ariba Lollapalooza Dollarstyle Quiz! Woo! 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 Okej, Per, fråga nummer 1. Hur mycket väger en elefant? Spicekorv! Vill du ha ett svar eller nej? Japp. Yep. Hur mycket själva bajskorven väger då, eller elefanten? Ja! Ja. Okej, jag skulle gissa att den kanske väger 100 kilo. Ingen aning. Inte i rymden! Fråga nummer dos 2 alltså. Du är ju som sagt programledare och på tal om programlederi. Hur smakar en utterständer? Jag skulle gissa att rätt svar är illa. Det är rätt svar, wow! Per! Okej, Per, fråga nummer 3. Du är ju väldigt feministisk och sånt där, men även feminister could be random. Per, säg något kul. We love funny! Yeah. Hej! Wow! Good job, Per! Jag älskar dig, jag älskar dig! We love you, you're amazing! Okej, vi är strax tillbaka, men nu är det dags för en rysk random song. Hallå, Katarina, är vi utanför? Ja. Är vi utanför nu? Hej Per! Hallå! Hej! Hur mår ni? Vi mår bra. Ja, men vi mår ganska bra. Fast det känns som att du inte var så förberedd bara. Nej, inte ett dugg förberedd, men det gör ingenting. Okej, okay. Men hur kändes det för dig? Alltså... Ja, men... Jag tycker alltid att det är... Man, oavsett om man är förberedd känns det liksom aldrig riktigt bra ändå. Nej. Men okej. Okay. Vi kände lite grann med din energinivå. Just att den var lite låg liksom. Ja, jag vet inte. Jag tyckte att jag gjorde mitt bästa, men jag vet inte. Du kan få en chans nästa vecka igen, kanske. Vi har ju förberett ganska många frågor, så det är lite tråkigt när gästen inte kan liksom... Ja, jag vet. Men vi kanske... Ja. Men, vi kan göra om någon gång, eller? Ja, alltså vi har ju en sån här dags... Vi har gäst varje morgon, så. Så vi skulle kunna planera in en daglig, liksom. För då kommer du också komma in i det. För att vi har gjort det här i 4 år, och så att vi kommer ju verkligen in i grejen. Katarina kan ju ta den bollen sen, kanske. Men tror du att det tar 4 år för mig att bli bra då, eller? Ja. Alltså, faktiskt. Nej, men vi är lite besvikna. Alltså, det var inte bra nu, eller? Nej. Nej. Vi vill bara säga en sak till, och vi vill bara tacka för att du var med i Sveriges Radio Petres humorprogram 22 kvadrat. Jag heter William. Hej, Per. Hej! Hur kändes det att vi blev ganska arga på dig efteråt? Ja, sjukt arg. Men alltså, väldigt du skötte det ju väldigt bra. Jag hade ju lagt på om jag hade fått ett sånt där samtal och varit med i ett sånt där program. Ja, men jag tyckte ändå att ni kom med valid point. Jag hade inte så bra energi. Så att, du tog det liksom, ganska konstruktivt. Jag borde ha gjort det mycket bättre. Ja. Varför lade du inte på? Därför att jag tycker att ni har en poäng i det här. Jag tycker att folk som är gäster måste med anpassa sig till rådande situation. Hörrni, ni är grymma. Du är grym. Ja, men du är grym. Det hörs. Ja, det gör vi. Puss på er. Hej, hej.